alla stora små och välkomna till Sverige i verkligheten idag. Jag befinner mig just nu i riksdagshuset i Stockholm och här har blivit en sån himla röra idag. Det är nämligen snart dags för ett val. Hur ska det gå? Hur ska det gå? Hur ska det gå? Alla är så nervösa. Här har vi en som ska vara med. Hej på dig. Vad heter du? Ingvar. Ja. Jag heter Ingvar. Ja, vad sa jag? Jag heter Ingvar. Det vi hört nu. Jag heter Ingvar. Kan du inte säga någonting annat än detta? God kväll, kära svenskar, här är jag igen. Den manligaste mannen som finns ibland män. Allt vad jag säger är riktigt och rätt. Glöm Kalle Bildt, han är bara en sprätt. Han kan flyga och fara sin kurs. För här kommer Sveriges rapping virtus. Jag är mycket sexigare än Tom Cruise. Come on baby, jädra si på F. Men Ingvar, har du blivit fullkomligt galen? Tyst med dig kurtan, stör ej min som. Jag känner att jag börjar komma igång. Aras putti patte pappadi och det där. Det här kommer göra mig mer populär. De som har påstått att jag är för stel inser nog snart att de har haft fel. Alla som gillar svängig musik känner hur det svänger om min politik. Ingvar, oh baby, jag heter Ingvar. Jag heter Ingvar. Jag heter Ingvar. Sluta nu, du låter så himla löjlig. Ingvar, du håller ju alltid på och skäller på Carl Bildt och Bengt Westerberg. Vad ska det vara bra för? Har du aldrig försökt jobba med dem istället, din spjuver? Tillsammans med Westerberg sänkte vi skatten. Hur det gick till, ja det vet alla. Borgarna pratar så dumt och abstrakt. De upprepar alltid det de just har sagt. Borgarna pratar så dumt och abstrakt. De upprepar alltid det de just har sagt. Men med oss får alla det bättre ställt. Pensionärerna också, eventuellt. Jag heter Ingvar. Jaså, tog det slut nu? Det var väldigt vad det gick fort. Ja, nu är det slut, Kurt. Du Ingvar, när jag tänker efter så är det kanske inte så himla dumt det här med rapping i alla fall. Hur gör man för att bli så duktig rappare som du är? Vissa har det, andra har det inte. Säger du det, Ingvar? Är det något viktigt man ska tänka på? Ja, det viktigaste är att du känner rytmen hela tiden. Pappadojan är jag, Dr. Karlsson god dag. Pappadojan är jag, Dr. Karlsson god dag. Oh yes, oh yes, oh vadå, yes. Doktor? Du är väl ingen doktor, Ingvar? Och så där kan jag också sjunga, det är inga problem. Pappa Kurtan är jag, tralalalala. Pappa Kurtan är jag, tralalalala. Snälla lille Kurt, det där lät inte särskilt rappigt. Det var väldigt vad du är redig då, Ingvar. Får vi höra om du kan sjunga någon av mina låtar kanske? Nej, det vill jag inte. Sjung nu, säger jag. Okej. Här Toms bästa vän sitter bak i bilen. Mellan oss sju blickor och tvivl. Detta är Sverige i verkligheten idag i Sverige.